En vetenskaplig frågeställning är en intressant fråga. Och den här frågan måste ha ett svar som vi kan testa på något sätt. Till att börja med så har man ju ofta någon form av generell ovetenskaplig fråga. Till exempel så kanske jag är intresserad av vilket programmeringsspråk som är bäst. Och det finns flera anledningar till att det här inte är en speciellt bra vetenskaplig fråga. Eller ens en vetenskaplig fråga. De huvudsakliga anledningarna är att den här frågan har ingen direkt mottagare. Vi har inte riktat den mot någon speciell grupp. Vi har inte berättat för vilket område den är bäst eller vad vi ska använda det här programmeringsspråket till. Eller vem som är mottagare till svaret om vi skulle kunna svara på den. Och skulle vi försöka svara på den så är bäst är ju inte direkt konkret, så det går inte att svara på den. Utan vi måste konkretisera den för att kunna. Vi måste helt enkelt omvandla den här frågan. Så om vi dyker ner lite djupare i frågan så skulle man kunna säga så här: för att den här frågan ska bli intressant så måste vi ha en mottagare för svaret. Det vill säga att någon måste tycka att den är intressant. Och har vi en större grupp med mottagare så blir frågan mer intressant. Och oftast börjar man kanske med en ganska liten grupp. Och jag tycker att en bra övning är att försöka utöka mottagargruppen för den här. Så om ni har en fråga och ni kanske själva är mottagare för svaret, är ni själva intresserade av svaret, så kanske ni skulle fundera på vilken typ av grupp är jag i när jag vill ha det här svaret? Är jag som programmerare eller är jag som webbprogrammerare eller spelprogrammerare eller är det i min yrkesroll som jag är intresserad av? Kanske andra i samma yrkesroll skulle också vara intresserade av det här svaret. Så om jag skulle ställa mig själv den här frågan, vilket programmeringsspråk som är bäst, och kanske specifikt för mig som spelutvecklare så har det ju ett svar. Men om jag generaliserar frågan generellt för alla spelutvecklare så kanske jag får helt andra svar. När gruppen blir för stor så kanske det är svårt att skapa en tillräckligt specifik fråga helt enkelt. Så då kan jag specialisera ner mig igen till ja, speciellt för indiespelutvecklare så får jag kanske en mer definierad grupp människor som vill ha det här svaret. Beroende på vilken grupp jag vänder svaret till så får jag olika frågor helt enkelt. Skulle jag ta gruppen indiespelutvecklare skulle jag kunna få frågor som vilka marknader finns det för produkter som är utvecklade i just det språket? Är det mobilmarknaden så kanske det ger en viss typ av urval för språk. Och har jag PC-marknaden så kanske en annan typ av urval. En annan fråga som jag skulle kunna ställa mig är ju då som indiespelutvecklare kanske är vilket programmeringsspråk ger mest prestanda? Gör vi samma sak och så tar vi fundera på vilket programmeringsspråk är bäst och så utgår jag istället i min roll som lärare för webbprogrammeringsprogrammet så skulle jag kunna utöka den till alla de som undervisar programmering på LNU. Då blir den plötsligt mer intressant. Jag har en större grupp med individer som är mottagare av svaret. Eller jag skulle kunna utvidga den ännu mer då för alla som undervisar programmering. Vilket programmeringsspråk är bäst då? När jag har en mottagare så får jag en mer intressant fråga. Så nu har jag specialiserat då till de som undervisar programmering på programmet webbprogrammerare det här. Vilket programmeringsspråk är bäst för dem? När jag gjorde det så dök det upp genast upp ett gäng med frågor som jag vet att vi i kollegiet har ställt oss när vi funderar på vilka språk vi vill undervisa i. De här nya frågorna är inte speciellt vetenskapliga i sig, men de leder liksom oss vidare. Så då har jag ställt mig frågan, ja, men det här språket, motiverar det studenten? Kan jag skapa intressanta programmeringsproblem eller intressanta situationer med hjälp av det här språket som hjälper studenten att lära sig? För att en vetenskaplig fråga ska kunna besvaras så måste du kunna ha ett svar. Vilket programmeringsspråk som är bäst i sig har inget svar. Och problemet då, det är just den här formuleringen är bäst. Den måste bli mer konkret. Ett sätt att göra den mer konkret, det är att specificera, okej, jag är bara intresserad i det här fallet av prestanda. Så vilket programmeringsspråk av Java och C-Sharp ger mest prestanda vid specifikt 3D-applikationer? Så det vi vill syssla med och det vi kommer att syssla med det är att vi kommer att göra någon form, använda någon form av metod för att kunna hitta ett svar. Och då måste vi ha en fråga som går att testa egentligen med den här metoden. Så en bra vetenskaplig fråga är testbar för dig.
du måste kunna göra någonting för att kunna svara på den här frågan. Och det kan ju exempelvis vara experiment eller en intervju eller en enkätundersökning. Så som exempel, vi skulle kunna göra ett experiment där vi mäter prestandan mellan en POP-webbapplikation och en ASP.NET webbapplikation med samma funktion för att kunna svara på frågan vilket av de här två ramverken som ger mest prestanda. Innan vi gör det här så bör vi ju fundera på, finns det redan ett svar på den här? Är den här frågan fortfarande intressant eller är den fullständigt besvarad? En ovetenskaplig fråga skulle kunna vara, går det bygga ett e-handelssystem med hjälp av WordPress? Och den kanske är intressant för många, men om vi googlar på den så hittar vi genast en massa personer som redan har byggt e-handelssystem med hjälp av WordPress. Så den är ju egentligen besvarad. Så helst vill vi ha någonting som inte går att direkt att googla på och lätt att svara på. Sen säger jag ju nu inte att det inte går att bygga en fråga på det här konceptet med e-handelssystem och WordPress. Det kanske är så att vi kan återigen mäta prestanda eller fundera kring andra typer av problem som dyker upp när man använder WordPress för att bygga e-handelssystem. En vetenskaplig fråga bygger på sånt som vi redan vet. Och en vetenskaplig fråga ingår i en vetenskaplig dialog. Det vill säga att andra har svarat på frågor tidigare än oss och vi bygger våra frågor på deras svar. Och när vi svarar på en fråga så kommer det dyka upp nya frågor. Därför är det så viktigt att vi undersöker vad som är gjort i närliggande områden. När jag tittade på prestandaskillnader mellan POP och ASP.NET så hittade jag en undersökning, och den kanske inte är speciellt vetenskapligt gjord, men jag hittade i alla fall ett resultat från en undersökning där man har jämfört POP och ASP.NET. Två stycken någorlunda identiska skript, och så har man kört dem och så har man fått ett resultat. Och vi kan se att resultatet vi har fått säger att ASP.NET är otroligt mycket snabbare än POP. För ungefär samma kod har körts på båda plattformarna, men vi har en prestandaskillnad som är väldigt stor. När jag ser det här resultatet så frågar jag mig en massa nya frågor. Det här resultatet är gjort under Windows 7 med en Intel-processor. Kan det vara skillnader om jag kör det här på en AMD-processor? Och varför är det en sån extrem skillnad? När vi svarar på vår fråga så kommer det svaret också leda till andra frågor som vi också tar upp i vår uppsats. Så för att sammanfatta så har en vetenskaplig fråga en mottagare som tycker att frågan eller svaret på frågan är intressant. Den kan ha ett svar och vi kan med någon form av test, experiment eller någon form av metod svara på någon del av den här frågan. Den är inte redan fullständigt besvarad och den bygger på sånt som vi vet. Och när vi svarar på den så kommer den leda till andra frågor.